Vad är egentligen musik? Rent tekniskt så är det ju en rad ljud som är ihopsatta för att skapa en reaktion i det mänskliga sinnet. Men det är ju så mycket mer. Jag tror att det finns en stort hål i marknaden. Eftersom ingen vill associeras med Pirate Bay så är det ingen som kliver fram och skapar en riktigt bra musiksajt. Du vill mäta dig med Silicon Valley. Musik för alla. Fram så ska vi bygga världens bästa musikspelare. Vi behöver egentligen bara snacka om de här musikrättigheterna. Men det får ni ta med skivbolagen. För ingen vill betala för någonting som de kan få gratis. Och en ny gryning kan börja. Om inte vi stänger ner dem snart, ja, då finns det ingen bransch kvar att rädda. Du har tänkt att köra en demo här på gatan. Det här är inte som någonting annat du har sett förut. En laglig streaming service. Ja. Och det här är ju helt otroligt. Vilken smäst. Vilken smäst. Artisterna får betalt i en win-win för alla här. You want music? Pay. Vi måste visa branschen att vi kommer med lösningen. Jag kan de här människorna. No. Just nu skulle jag vara nöjd om folk slutade spela in mina gig och lägga ut dem på Pirate Bay. Du ber om någonting som är omöjligt. Nobody will ever sign a deal that involves free music. The game has changed. Do you believe the size of your business model creates a problem for artists?